för Benjamin bor en sur gammal sjöman som alltid klagar på allting. Så fort han hörde minsta knyst från någon var han fram och bankade i taket och skrek. Fast den här dagen hade han hållit sig lugn. Benjamin fyllde år. Han slet snabbt upp pappret runt sitt paket. Wow, hojtade Benjamin förtjust. Cool, en grodmansdräkt. Inte för att han var särskilt intresserad av dykning, men han tyckte att gummikostymen var ashäftig. Den här kan jag på mig när vi är ute och spelar. Astungt. Benjamin drog på banden och gungade oss. Länge för en gubbe började banka i taket. Benjamin kom på en idé. Vi skrämmer skiten ur gubbjäveln. Benjamin stack ut på stan och köpte en stor fisk. Sen var vi fast den i ett snöre. Medan Benjamin låtsasimmade på brandstegen utanför gubbens fönster slog jag med fisken på fönstret. Stjärnöd! Stjärnöd! Skrek gubben hysteriskt. Hon sprang upp på taket. Och hoppade i livbåten. Sen blev det tyst. Väldigt tyst. Man vaknar lite sådär framåt eftermiddagen och vet inte riktigt vad man ska ta sig för. Jag menar, det kan ju bli lite tråkigt i längden. Så man får vara lite kreativ. Man skulle till exempel kunna lura sina grannar att det varit en eldsvåda. Eller eldsvåda. Eller så skulle man kunna... Ja, eldsvåda, det är bra. Jag börjar lite försiktigt med att kleta ner fönsterrutorna med sot. Det såg bra ut. Sen fortsätter jag med hela lägenheten. Efter ett tag kom Benjamin. Han föreslog att vi skulle slå sönder soffan. Det såg mycket realistiskt ut. Sen kom vi på att vi skulle behöva rök. Vi sprang ner till en pyroteknikaffär och hyrde en rökmaskin. Jävlar vad det såg riktigt ut. Vi fortsatte med att slänga ut möblerna genom fönstret. Sen loppade vi upp en hög not som lät exakt som ett brandalarm. Nu såg det nästan helt riktigt ut. Till sist krafsade vi ihop några tidningar och fjötte eld på hela skiten.
några minuter var hela lägenheten helt övertänd. Då kom brandkåren. Och släckte. Så jävla realistiskt alltså. Sen fick jag bo hemma hos Benjamin ett tag. Och vi måste gå till en kurator och snacka. En gång i veckan. Dags igen. Det var Sonja Ruth, tandläkare Plimptons biträde. Hon ringer en gång om året och talar om att jag ska komma på undersökning. Det tycker jag är helt okej. Okay. Jag går dit. Först får man sitta i väntrummet och vänta. Med alla andra typer. En del är ganska nervösa. Det är inte jag. Jag tycker att det är helt okej. Okay. Sen kommer Sonja Ruth ut och ropar upp ens namn. Och så svarar man ja. Sen får man gå in till tandläkare Plimpton. Och lägga sig i tandläkarstolen. Det är helt okej. Okay. Så kör tandläkaren igång. Först med röntgenbilder. Sen med sådana här stålverktyg. Och sugen. Den är lite äcklig men det är okej. Okay. För det är Sonja Rose som suger. Sen är det dags att laga ett hål. Då hämtar Sonja Ruth en bedövningsspruta och ger till tandläkare Plimpton som blir alldeles upphetsad att få sticka den i mig. Men då brukar jag ducka. Då sticker han sig i benet och somnar ganska snart. Sen hjälper Sonja Ruth mig att komma loss. Äntligen! Sen hämtar Sonja Ruth ett glas ljummet vatten. Vi lägger Plimptons ena hand i glaset. Och så tar det ett par minuter innan han pissar på sig. Det är alltid lika skoj. Sen går jag hem. Det är helt okej. Jag var på ett uruselt humör när jag la mig den kvällen. Jag var skitförbannad. Jag drömde att jag var ute och gick. Plötsligt kände jag att någon förföljde mig. Men jag var inte säker. Men jag hade rätt. Det var en sån där fransk mimartist, en sån där som man ser i alla städer nu för tiden, ute och terroriserar folk. Varje rörelse jag gjorde, gjorde han likadant. Jag försökte ignorera honom, men han bara fortsatte att härmas.
Till slut sa jag fuck off till honom. Då sa han fuck off till mig. Så jag tog fram min bräte och sköt hans jävla skalle åt helvete. När jag vaknade var jag på ett strålande humör. Sen gick jag upp och käkade frukost. Jag hade inte så mycket hemma, men jag hittade en öppnad chipspåse med lite smulor kvar. Jag visste inte riktigt vad jag skulle göra. Det var en astrist tid på dagen. Klockan var 7 på kvällen och allting kändes astrist. Då ringde telefonen och jag slängde mig på luren. Det var Benjamin. Han tyckte att allt var astrist. Han föreslog att vi skulle ta en tur ut ur stan. Han hade just läst en artikel om kovältning och ville gärna testa det. Jag tyckte jag lät helt okej, för jag hade astrist. Så vi tog en taxi ut på landet. Efter ett tag hittade vi en ko. Den var stor och den sov och den var stor och den sov och... Ja, vi gjorde det. Taxiresan tillbaka till stan var toppen. Det var den bästa taxiresa jag gjort i hela mitt liv. Jag tittade lite mer på tv när jag kom hem. Astrist. Jag var ute på stan och drev omkring och sådär. Kolla läget. Plötsligt hamnade vi mitt ibland ett gäng oerhört nedbrutna och upprörda reggae-snubbar som höll demonstration under parollen spärra in folk som tar droger. Jag hade aldrig förutsett ett sånt engagemang. Jag menar, de här snubbarna var verkligen uppriktiga och skrek ut sitt budskap. En av dem kom fram till Benjamin och mig och började snacka. Han undrade om inte vi kunde komma och spela på deras manifestationsfest. Rock against people taking drugs. Och det ville vi ju. Jag menar, man blir ju lite smickrad också. Vi betraktas som musiker. Bara sådär. Spelningen gick bra. Alla diggade som galningar. En del nästan svävade över dansgolvet. Sen var det en talare som höll tal om hur fruktansvärd en kategori människor som håller på att ta droger verkligen är. Han var också upprörd över allt med såna där mördare. Sen var det vittnesmål. En kille berättade att han nyligen hade blivit av med 8 gram marijuana. En annan hade blivit av med 5. Och vid båda tillfällen hade det varit polisen som hade tagit drogerna. Alla var helt överens om att han blivit utsatt för övergrepp. Bara hind om jäfflarna! Skrek någon. Tjovsamhälle! Skrek en annan. Sen fortsatte festen. Ända tills polisen kom. Haffade nästan allihopa. Mm.
Tja, ni vet hur det är. Man tar en bärs och så en till och en till och så lyssnar man på lite musik. Och när det är ett party går jag dit. Partiet är det folk som dansar och ni vet, har kul och någon som har på sig en fes känner jag ändå säger: hej, där är ju du. Ja, och där är ju du, säger jag. Och sen dricker vi lite sprit eller vin eller något och snackar lite löst, sådär. Säger någon ett trick eller någon slags uppträdande? Sen säger fesmannen: kolla här allesammans, det är vad jag har. Det är trans-time! En röd klänning. Är det inte en snygg klänning? Kan inte du sätta på dig den, Robin? Den skulle passa dig perfekt. Så jag har på mig den ett tag och alla är väldigt roade. Skrattar och hurrar. Hipp hipp hurra, hipp hipp hurra, säger de när de kastar upp mig i luften. Upp och ner, upp och ner, upp och ner, upp och ner, upp och ner. När partiet är slut går alla hem till sig. Men jag brukar gå till McMagnus innan jag går hem till mig. Berta fram till mig och undrar om jag vill ha med pommes frites. Innan jag ansvarade så klädde hon av sig och slängde sin klänning till mig. Hon hade hört att jag gillade klänningen och att jag kunde få hennes. Sen skuttade hon iväg. Gud vad pinsamt. Den passade inte ens. På världens överklassparty av någon anledning. Benjamin och jag satt i baren och läppjade på varsin triple gin tonic med is. Det var någon slags golfklubb eller något sånt. På vägen hängde bilder av The Rat Pack, Frank Sinatra, Dean Martin och Sammy Davis Jr. Sammy hade till och med varit där en gång och druckit en draja. Han var allas idol. Alla trodde vi var rockstjärnor eller något sånt och vi kanske var där som inte slängde ut oss. En slirig kille som heter Steve kom fram och började snacka med oss. Han var nyutexaminerad plastikkirurg och hade just öppnat praktik. Han hade massor av nya idéer och ville att vi skulle komma dit och testa. Benjamin tyckte att det lät spännande och tog en trippel till. Mottagningen var rätt klassig. Steve visade oss runt. Han hade inte etablerat en kundkrets än utan var med på profileringsstadiet av sin verksamhet. Därför skulle Benjamin få en gratisomgång. Steve tog bilder på Benjamin och talade om vad han tyckte borde göras. Coolt, tyckte Benjamin och la sig ner för att fixas lite grann. Efter
Eftersom Benjamin var klinikens första patient ville Steve göra en liten happening av operationen. Ordna därför med en tillställning på klubben då bandagen skulle tas av. Alla var oerhört spända över resultatet. Bandet spelade soft cocktailmusik. Strålkastaren lös på Steve som kom ut, tog av bandaget. Och vilken syn! Stående ovationer. Folket trodde inte sina ögon. Blev det bra? Undrar Benjamin. Är jag fin? Sammy här igen! Ja, Sammy, sjung en sång för oss! Någon hämtade fotot till barnen och jämförde. Och det var jävligt likt. Benjamin blev asförbannad och hade ingen lust att sjunga. Han visste inte ens vem Sammy Davis Jr. var. Vi hade tråkigt. Vi har det ibland. Så vi drog en vända nere på stan. Efter att ha suttit och kollat in brudar i några timmar börjar vi tröttna på det också. Då, plötsligt, smyger upp en ruggig typ och ställer sig bredvid oss. På knagglig svenska frågan om vi vill ha lite heta grejer. Och det vill vi. Kom med här, sa typen och vinglade iväg. Klockan på en risig gammal lada och hålla killen fram två helrör polsk vodka. Skjuts, sa Benjamin. Skjuts, sa jag. 70 spänn flaskan, sa killen. Styck! Jävla rövare! Skrek Benjamin till killen när vi gick därifrån. Tror vi skulle betala så mycket? Jävla idiot! Sen stack Benjamin hem till sig. Och jag gick hem till mig. Fast jag ångrar mig och sprang tillbaka till snubben. Och köpte en flära i alla fall. Det smakar starkt och liksom väldigt starkt. Jag satte på stereo. Sen hände något väldigt skumt. Min stol börjar plötsligt digga loss. Jag försökte att få den att lugna ner sig, men den var helt utfreakad. Sen ville den ha vodka. Jag ville först inte ge den något, men då blev den skitsned. Sen berättade vi vitsa för varandra. Och hade ett riktigt ball party. Askul faktiskt. Men på småtimmarna ringde jag Benjamin för att be honom hänga på. Han bara garva. Ha party med en stol. Det var det töntigaste han hade hört. Dessutom var han själv mitt uppe i ett megaparty. Med ett par sådana där snake lamps från Black & Decker. För att testa våra nya snowboards. Men vi hittade ingenstans att åka. Vi letade överallt. Till slut hamnade vi ner i hamnen. Vi hade kollat överallt. Och så rätt som det var försvann Benjamin. Efter
Efter ett tag hörde jag ett svagt skratt. Det kom nerifrån. Jag gick fram till ett svart hål och tittade ner. Och där stod Benjamin på världens snowboardbacke och asgarvade. Kom ner, skriken. Kom ner, det är så jävla ball här nere. Så jag hoppar ner i det där mjölet. Och började också skratta. Jag menar, det var verkligen hysteriskt kul där nere. Sen satte vi igång och åka. Det var inte så där jättebra glid, men det gjorde ingenting eftersom det var så jävla roligt. Efter en stund kom det in ett gäng ilskna sjömän från Bolivia. De var inte alls glada. Istället satte de igång och skjuta på oss. Men de träffade inte. Vi åkte vidare. Och garvade. Sen kom polisen dit och arresterade sjömännen. Jag och Benjamin fick också åka med till stationen. Men vi skrattade så mycket att vi fick gå. Nästa gång vi skulle åka snowboard var det inte alls lika roligt. Det var mer blött och kallt och tråkigt. En gång när jag var hos mormor och farbror Harry skulle Harry gå till frisören. Mormor tyckte att jag kunde följa med och efter en stund gick Harry också med på det. Vi gick dit. Det var solsken den dagen. Harry visade mig sina nya solbriller som han hade köpt. Jag fick inte prova dem, men till slut fick jag känna lite försiktigt på bågarna. De här kostar en bra slant, sa Harry och satte på sig dem, stolt. När vi kom fram till frisören fick Harry sätta sig i frisörstolen, direkt. Harry stoppade ner solglasögonen i bröstfickan och fick ut som någon slags lakan över sig. Och lite tejp in till halsen. Frissaren, en ung tjej, satte igång och tvättade håret på honom. Harry blundade. Hon njöt. Under tiden fick jag känslan att titta lite i några herrfrisörtidningar. Coolt. När bruden hade tvättat färdigt håret skulle hon torka det. Hon gick iväg för att hämta hårtorken. Robin, har du sett mina solglasögon? Sa Harry och började leta. I bröstfickan, sa jag. Bra, sa Harry och lekade fram dem under lakanet och började putsa dem. Frisören kom tillbaka och satte igång och blåsa Harrys hår. Vilken smäll! Harry höll nästan på att dö. Perversa snuskhummer! Våldtäktsman! Skrek den hysteriska frisören och sprang efter chefen. Inte förrän Harry kvicknade till och visat vad han hade gjort. Lugna bruden ner sig. Sen ordnade allting upp sig. Harry fick en kopp kaffe och en bulle innan vi gick. Och han behövde inte betala för bullen. Det var
var fortfarande solsken ute när vi gick hem. Äntligen kom den här filmen. Våld, droger och sex. Yes, vilken dröm. Yes. Benjamin och jag hade fixat biljetter till premiären. Bästa platsen. Vi var totalt koncentrerade. Men redan innan filmen hade börjat började en finning och fet liten produkt som satt bredvid oss att kommentera. Oj, oj, oj. Nu är det bråda tider för maskinisten där uppe. Oj, oj, oj. Nu laddar han för fullt. Oj, oj, oj. Bråda tider. Vi brydde oss inte om honom. De släckte ner och drog isär draperierna. Nu kör en salongstimmel, sa tjocksen. Och där går ridån isär. Snyggt, bra. Oj, oj, oj. Då han missat trean på startliden. Ja, ja. Där ser man, det är widescreen i alla fall. 1-2:35, det är skönt. Vi bad honom att hålla käften. Då gjorde han det, ett tag. Illa. Mixtativkänning i bildöverkant. Vilken tabbe. Vi försökte att ignorera honom. Klafffel. Gud vad pinsamt. Fortsatte lille fet. Innan hade bruden läppglans och läppstift och nu har hon bara läppstift. Vi blev vansinniga. Ser du inte att bruden är naken? Skrek vi allt vi orkade. Skit i läppstift och kolla in lökan istället, din jävla cineastjävel. Det blev tyst i salongen. Skönt. Ett par vaktmästare kom för att slänga ut den lilla grisen, men de slöp med oss. Alla tre, grisen och Benjamin och jag, och släppa ut oss på bakgården. Nu får det vara nog med era ligistfasoner, era Hells Angels, skrek den argaste vaktmästaren. Sen slängde de ner oss i ett gammalt oljetråg. Hon slet sönder en dunkudde och hällde fjädrarna över oss. Jag och Benjamin var skitförbannade. Men grisen var överförtjust. En mycket vanlig effekt, sa Isterklumpen och låg förtjust. Särskilt i äldre så kallade västernfilmer, men även inom seriekulturen i tidningar som Lucky Luke, till exempel. Vilka är ni? Undrar en liten skitung och sprang fram till Benjamin. Hells Angels! Skrek Benjamin. Wow! Dålade en överlycklig ungen. Och fick rycka en fjäder. Som min. Vi satt hemma hos Benjamin och hade förfest. Det var ganska livat. Kolla, skrek Benjamin och pekar glatt mot tvn. Fan, vad häftigt. Det var ett reportage från Australien. Inne på en bar hade man en tävling i att kasta dvärgar. Fan, vad häftigt. Det måste vi testa. Men det var en bra bit till Australien. Vi slog i telefonkatalogen och hittade till slut ett ställe som hette Melbourne Brother Let's Have a Beer Mate Bar. Benjamin ringde genast och frågade. Jo visst, det hade de. Gärna, sa Benjamin. Vi slängde oss i en taxi och åkte dit. Benjamin undrade hur långt han trodde jag skulle få iväg en dvärg. Jag hade ingen aning. Istället var fullsatt med fulla australier. Som partaj ganska bra. Det här är en jättegrej, sa Benjamin. Medan vi sökte efter själva
kastbanan. Men vi hittade inte, så vi fick fråga i baren. Var det ni som ringde? Sa bartendern. Ja, sa Benjamin. När började det? Då hoppade bartendern upp på disken och började skrika: nu skulle det bli dvärgkastning. Det blev världens tumult. Flera personer kastade sig över mig och Benjamin. Och satte på oss bebiskläder och hjälmar. En stor australier kastade iväg mig 9 meter. Sen kastade en Benjamin 11 meter. Och en annan fick iväg mig 12,5 meter. Medan Benjamin bara kastades 7. Efteråt fick vi behålla kläderna och hjälmarna och dricka hur mycket öl vi ville. Och så fick vi varsin t-shirt med Melbourne Brothers Let's Have a Beer med tryck. Men taxin hem fick vi betala själva. En sån där, ni vet, riktigt svinkall dag. Så där kallt som man fryser röven av sig om man står stilla för länge. Jag och Benjamin var ute och drog omkring. Vi gick ner till parken för att se om det fanns några svanar som frusit fast i isen. Det ser så jävla dumt ut. Men det fanns det inte. Fan vad vi frös. Efter ett tag köpte vi varsin kopp hett kaffe i en korvkiosk. Det var helt rätt med varmt kaffe. Rätt som det var dök upp en skunkkille i mycket starka glasögon med trenchcoat. Han steg fram till oss. Hej flickor! Sa skummisen och öppnade trenchcoat. Har ni sett en sån här bjässe förut? Vilken galning! Benjamin och jag tittar på varandra och på galningens. Vad skulle ni vilja göra med den? Skrek blotten och började göra helikoptern och sjunga. Jag tror det var Fly Me to the Moon. Vi bestämde oss ganska snart. Doppar den i kaffe, sa Benjamin och sträckte över koppen till Doran. Ja, sa killen och doppar den i koppen. Ja, ja. Vad vill ni göra med, tjejer? Gå bort och lägg den på järngrinden där borta, sa jag och pekade. Oj, ja, ja, skrek den hysteriskt och upphetsade blotten. Och sprang bort till grinden. Har den på det kalla järnet och frös fast. Vi stod och kollade ett tag. Det såg så dumt ut. Sen gick vi hem. Jag och Benjamin. Det var så jävla kallt. Vi var ute och tog några järn. Fattiga igen. Varken jag eller Benjamin hade ett öre kvar. Då kom det fram en ganska strikt
kille och börja snacka. Bjuda på sprit. Han var regissör. Filmregissör. Han undrar om inte Benjamin och jag vill ha varsin roll i hans nästa rulle. Och det ville vi. Regissören som heter Martin gjorde hem hos till sig. Han berättade lite om vad filmen skulle handla om. Tänk er två stentuffa killar som är kungar i undervärlden och springer omkring och dödar folk. Det lät helt okej. Sen fick vi lite mer sprit. Vi blev ganska packade. Martin talade om att han var en mycket respektabel kulturpersonlighet med goda kontakter ända upp på regeringsnivå. Kulturministern? Jaha, sa jag och petade i mig lite mer spunken. Innan vi skulle gå ville Martin ta några provscener. Först skulle jag och Benjamin fightas framför kameran. Sen skulle vi vara bästisar och hålla om varandra. Sen skulle vi smeka varandra. Skitbra, skrek Martin bakom kameran. Till slut ville Martin vi skulle ta på oss några flickklänningar han hade. Och peruker. Och sedan sjunga ledmotivet ur Sound of Music samtidigt som vi skulle rida på hans elektriska rodeohäst. Vi vägrade. Den där hästen såg livsfarlig ut. Istället bad vi Martin visa hur det skulle se ut. Efter en stund ramlade Martin ner från hästen. Helt utmattad, men lycklig. Det blev en ganska schysst scen. Vi gjorde en kopia av tejpen. Sen frågade vi Martin om han ville köpa tejpen innan vi skickade den till kulturministern. Och det ville han. På vägen hem postade vi kopian. Efter några dagar stod det i tidningarna. Martin hade fått anställning hos kulturministern för att företräda sexuella minoriteter. Med bild och allt. Så en dag så låg det bara där. Det där brevet med Försvarsmakten som avsänder. Jag blev alldeles kall. Sen började jag tänka. Försök tänka klart, tänkte jag. Och tänkte inte alls speciellt klart. Då ringde det på dörren. Det var Benjamin. Han hade fått ett likadant brev. Vi skulle inställa oss för tjänstgöring inom en vecka. Vi låste in oss i min lägenhet den veckan och försökte tänka klart. Vi skjuter oss i benen, föreslog Benjamin. Eller hugger armarna av oss. Till slut kom vi på lösningen. Dagen vi skulle infinna oss tog vi en taxi till regementet. Vi fick rabatt. Tjejtaxi. Vi är små tjejer, skrek vi allt vad vi orkade under uppropet. Vi blev genast inkallade till major Blixt. Små tjejer, skrek den ursinniga militären. Om ni är små tjejer så är jag en liten hund. Så
Sen fick vi stanna inne på officersmässan i våra klänningar. I ett år. Wuff, skäller majoren. Och kissade på elementet. Ett helt år.